Hej, jag heter Thomas och idag kommer del 2 på tips och tricks för att plocka kantareller. Och idag tänker jag prata lite mer om hur jag brukar göra när jag är ute i skogen för att hitta kantarellerna. Tips 1. Om du hittar kantareller, se då till att leta i närområdet. Och varför är det så då? Jo, det vi plockar, själva gula kantarellen, det är egentligen bara svampens fruktkropp. Ungefär som äpplen på ett äppelträd. Själva svampen, den bor nere i marken. Och den kan täcka flera kvadratmeter och skicka upp kantareller på många ställen i alldeles i närheten. Tips 2. Kantareller växer gärna i sluttningar. Och hittar du kantareller i en sluttning, följ då backen uppåt och neråt från den punkt där du hittade kantareller, så hittar du ofta fler. Och vad beror det på då? Ja, jag tror det beror helt enkelt på att svampens sporer följer med vattnet ner för backen och bildar nya kolonier. Tips 3. Plocka inte små kantareller. Låt de små kantarellerna stå och kom tillbaka efter en eller två veckor, så får du en andra skörd. Tips 4. Grovrensa svampen i skogen. Skär av roten och borsta bort lite barr och mossa från svampen. Det är alltid mycket trevligare att komma hem med ganska ren svamp. Tips 5. Är det torrt i marken, börja då att försöka leta i sluttningar som vetter åt norr eller öst. Eller nere vid kanten mot mossar. Men ute på mossar är det sällan någon idé att leta, för det växer sällan kantareller. Tips 6. Senare på säsongen när det har regnat mer, eller om det är ett år med mycket nederbörd, då kan syd- och västsluttningar vara minst lika bra och ibland till och med bättre. Tips 7. Var systematisk när du letar. Kommer du in i ett område där du har hittat mycket kantareller, var då extra noggrann och leta av det. Då lär du hitta fler.